Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och mig rongo nu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Svett i lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, vi ska bara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Nåja. Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och mig rongo nu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Svett i lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, vi ska bara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder är vi som glöder,
det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Ved din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, bastu. Ångår upp och släppa en stressfri dag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader.